Okej, vi har tagit oss ut till Huddinge station här. Och av en väldigt specifik anledning. Just nu är det lite sådär personalbrist på pendeltåget och lite problem. Och speciellt påverkar det Södertäljelinjen. För här går det ju från... här går det ju som här pendeltåg vanligtvis. Men nu går de ungefär bara varje kvart. Så därför har de satt in extra bussar. Så kallade ersättningsbussar på den här sträckan. Och idag ska vi vara här i Huddinge och försöka hitta en, åka upp till Älvsjö och se hur de fungerar. Jag har nu kommit upp till tavlan och man går hit till läge E. Ersättningsbuss för pendeltåg mot Stockholm. Och det står också att den ska gå här, så nu hoppas jag att de har fixat det och den borde gå härifrån. Jag gör ett litet test. Vår buss ska vara här om en minut. Får vi se om den är det. Och så går det också ett tåg till Märsta 3 minuter efter. Då ska vi se hur lång tid efter kommer vår ersättningsbuss fram till Älvsjö än pendeltåg. Pendeltåget vet jag tar ungefär 6 minuter till Älvsjö. Så vi får se hur lång tid det tar för vår buss. Nu har jag dock lite dålig känsla av att nu har den tagits bort från tavlan. Ersättningsbussen. Vi bara vänta och hoppas att den kommer. Kanske har gått in i ett litet problem. Bussen som vi såg när vi gick av pendeltåget, den där röda utbildningsbussen som då var en ersättningsbuss, den försvann när jag kom upp. Men ingen rutt ska börja eller sluta här i Huddinge. De ska börja i Tumba, sluta i Älvsjö. Så nu ska jag bara stå och oroa mig här ett tag och sen nästa gång ni ser mig, då kommer ju bussen vara här. Då oroar ni så mycket. Så här kommer bussen och vi tar oss till Älvsjö. Hej, Älvsjö? Nej, där är Älvsjö. Och du kör Tumba? Tumba. Okej, tack. Ja. Det var inte så bra skyltat på den där. Han kör till Tumba. När Älvsjöbussen kommer har jag ingen aning om. Så det blir bara att vänta. Nu är då Märsta-tåget officiellt här. Proppfullt då. Det tar nu på passagerare och åker iväg. Båda gångerna jag varit här och gått på en buss så har de sagt nej, vi kör till Tumba. Ingen buss mot Älvsjö verkar synas till. Det känns inte jättebra. Nej, det här funkar inte. Det går ingen buss. Det har inte kommit någon buss nu. Nästa gång vi ses, nu ska jag springa och ta pendeltåget hem istället. Nästa gång vi ses då kanske förhoppningsvis har vi, kan vi ta en ersättningsbuss. Ska damma, grabbar! Får se? Vi kommer damma! Vänta! Oh my god! Vänta, kan jag vara med? Arja! Hur jävla är det? Filma maten! Åh! Okej! Kan jag vara? Oh my god! Vänta! Vänta, min Arja! Jag ska damma! Ja! Maten för damma! Jag ska damma! Det är Good to bread. Good to bread. Skicka till 500. Där vi är tillbaka i Älvsjö nu. Förra gången var vi ju då i Tumba, men nu är vi i Älvsjö. För att här känns som att eftersom linjen börjar här så borde det vara en större chans att jag kan få en buss. Den ska avgå om 4 minuter. Från läge E där buss 144 går. Så vi går dit och jag dubbelkollat, det står även på tavlan att den ska avgå från läge E. Så vi får hoppas att ni gör det. Vi ses när bussen kommer. Jag kan faktiskt ta en liten gissning om att det där är någon av bussarna vi kommer få ta. Så 3 minuter till avgång. Vi går och väntar. Jag har stått och kollat lite på bussen och den har börjat köra runt. Så vilken sekund som helst borde den komma runt hit. Och ta oss ner mot Tumba. Och vi får se hur långt vi åker. Kanske ner mot... ja, vi får se. Ja, här kommer den i alla fall. Hej, Tumba. Tur är, vi har fått en buss som faktiskt åker mot Tumba. Så tar vi, sätter oss här och så åker vi till Tumba. Nu avgår vi då Älvsjö. Och det är en annan person på bussen som sitter precis där. Och ja, det som är fördelen med det här är väldigt regionala bussar, så ni borde kunna, ja, det här är nästan som att ligga ner. Så ja, det kommer bli en ganska skön resa.
se hur långt vi åker, men hittills verkar det bra. Det ska ta 33 minuter ner, vilket är lite längre än pendeltåget, ungefär 5-10 minuter tror jag. Och det tar en väldigt lång omväg runt Stuvsta och så. Men ja, jag ger lite uppdateringar längs vägen. Men nu ska jag bara se hur det är att åka med de här ersättningsbussarna. Okej, vi har nu kommit till Dalkarlsvägen. Och det verkar inte som att vi körde in till Stuvsta överhuvudtaget. Ingen har plingat och jag antar att han orkar. Han vill spara tid. Så då åker han inte in vid Stuvsta, för det är en väldigt omväg. Så då antar jag att nästa hållplats blir Huddinge. Så där, nu har vi kommit fram. Där ser ni ett proppfullt pendeltåg till Södertälje centrum. Ja, det verkar vara något problem mellan Södertälje centrum och Södertälje hamn också. Jag får kolla upp det. Ja, nu har vi kommit till Huddinge station. Så ska jag kolla, det har gått 20 minuter. Nu gick den enda passageraren av. Nu är det bara jag kvar på. Och ja, ni ser ju. Alla de där personerna kommer från ett tåg. Så han som gick och hoppade på bussen i Älvsjö, han kom faktiskt snabbare än vad han skulle gjort med pendeltåget. Fast bara med typ 10 sekunder. Ja, nu är det en till som har hoppat på oss. Två till. Så vi ser vart vi kommer. Vi har nu fastnat i lite köer. Så får se hur lång tid det tar till nästa station, som blir spänning. Jag tror det är Flemingsberg, och där kanske jag går av. Vi får se. Ja, nu är vi här. Och nu åker den där ersättningsbussen. Och jag ska faktiskt på 142 här, så jag avslutar lite snabbt. Jag tyckte att det var bra, lite problem med informationen. Men när den väl kom så rullade bussen ganska bra. Nu när jag pratar om det så kommer det även en gul buss precis bakom här. Men jag skulle ge den här upplevelsen en 5 av 10. För det var lite problem med informationen och bussen kom aldrig vidare. Tack så mycket för att ni har kollat. Hej. Prenumerera om ni gillar vad jag gör. Och kommentera om det blir några mer sådana här ersättningsbussar som jag kan åka med och betygsätta. Tack för att ni har kollat. Ha det så bra. Och hej då.